Beautiful. Lilia. Hon är så fin idag. Och gröna skor, har ni sett det? Hej. Okej. Är det inte då? Fick inte han någon grön? Nej. Okej. Of songs, I think, just to give ourselves a little bit of a rest. Try this a little tune called The Highwayman. He likes this one, Thomas.